Vet ni att för er kvinnor, vet ni att jag läste en undersökning nyligen att om man är 30 år och inte har någon livskamrat, då har man bara 20% chans att få en. Om man är 35 år, då har man bara 15% chans att få en. Och är man 40 år, då har man större chans att bli dödad i en terroristattack. Än att få en livskamrat. Och det är ju oerhört, det är ju fruktansvärt på något sätt. Men sen visade det sig att det var något fel på den här undersökningen. Och istället så stämde siffrorna bättre på norrbottniska ungkarlar. Jag tog något fint där om dagen förresten, att Carl Johan De Geer som är konstnär, han hade ju en teori att han, jag är lite rädd för kvinnor, jag har lite kvinnofobi. Och han har också kvinnofobi. Men han menar så här att om man har en fobi, om man till exempel är rädd för ormar, då ska man ju lära sig att ta i ormarna och hålla i dem så mycket man kan. Då går det över, och därför har jag nu börjat utsätta mig mycket för kvinnor. För att komma, och det är vissa ställen på kvinnorna som jag är fruktansvärt rädd för alltså. Men det är bara att hålla länge så går det över. Men det finns många människor som har det svårt. Jag tycker om att prata om dem. Kommer ni ihåg Lars-Inge Svartenbrandt? Han som rånade banker, kommer ni ihåg honom? Och han är ju så fin. För att för 10 år sedan då blev han ju gripen näst sista gången. Och sen gick han på psykoterapi i 10 år. Och när de 10 åren har gått, och sa psykoterapeuten att nu är Lars-Inge frisk. Och sen släppte de ut han. Och det första han gjorde var gick och rånade en bank. Men då sa psykologen något mycket intressant. Han sa nämligen så här att ja, men även en frisk människa kan ju råna banker. Och det tycker jag är en fin tanke på något vis. Och på ett sätt kan jag mena, jag tror att psykologerna betyder rätt mycket för Lars-Inge. För att ni vet, han grinade ju när han rånade sista banken. Och han cyklade omkull och grät och de tog honom. Och i rättssalen så grinade han hejdlöst alltså. Så på ett sätt kan man ju säga att det är psykologernas förtjänst att han så lätt blir gripen. Ja, jag kan mycket sämre än det också. Så satt jag på och skulle kolla om på den här lammen tystnade när jag sett den, va? Det är så god film då, va? Och så satt jag, och då hamnade två sådana ungefär sådana småkärringar bakom där, va? Som alltså egentligen... Ja, nej, men det, du sitter ibland nära. Det är lite svårt att undgå där på något sätt, va? Visste du inte vad du tänkte på riktigt när du satte där, men det... Ja, jag kan lika gärna ta den kärringen där, för det är ungefär samma sak. Va? Men alltså, det satt två, de hade varit... Alltså egentligen, de hade säkert inte träffats på 3 månader. Och de skulle gå och fika och prata. Egentligen. Fast det gjorde de inte, utan de gick på bio. Och så satt de precis bakom mig. Så sa jag, men fan, ni sitter hemma framför tv nu. Det kan inte vara lite tysta. Vilken blick jag fick. Vet du. PMS tänkte jag direkt då, va. Premenstruella symptom. Eller hur? Ja. Då för fan. Det är sånt som kärringar har. Har du tänkt på det? Vilken bonus. Men det är det. Jag menar, de kan ta en ungsäker form och slänga i någon kök och den sparkar rätt upp i skrevet. Och så bara, PMS, vet du. Ja, men det var till och med en liten kärring i USA som hade ihjäl sin gubbe, vet du. Så skyllde hon bara på det sen efter och så blev hon frikänt. Ja, vad har vi? PS, preerektionella störningar. Det är ingen som tar hänsyn till det. Men så satt jag där då, så kände jag att jag får en fot i nacken snart. Men så kom svaret i reklamfilmen. Det bara stod där, always. Nu tänker jag inte på resebyrån alltså, utan de här tunna jävla binderna, va. För att de kärringarna som hade dem, va, så fort de fick in dem i trosan, vet du, vipsade de ut och skrattade och vindsurfade och hade det hur trevligt som helst. Jag hade inte tänkt att gå in på hela den filmen också, för den är ju ganska lång, va? Men i slutet på filmen så kommer ju en av de som har varit med sig i den. Alltså de står där, va? Men då är det ju så irriterande, för då reser ju så alla upp. Så fort man suttit en och en halv timme, så kan de inte vänta de sista 2 minuterna. Och så står de och så får man sitta så. Om man är intresserad av någon då, va? Och det är ju skitirriterande, för det var ju en god gubbe med där, va? Jag vet inte om ni så kom ihåg den scenen då, va? Det, alltså Jodie Foster då, va? Hon ska gå och hälsa på han i balen Hector, eller vad han heter. Han sitter där i en sån glasbur då, va? Han,
sådana äter olika gubbar. Sen sitter det liksom två andra sådana gördödsdömda fångar innan honom då, va? Fast de är inte lika gördödsdömda för de har inte glas utan de har bara galler och sånt där. Och den här spänningsam för henne då, va? Så de har inte sett någon liten kärring på många, säkert 8-15 år eller något. Så hon kom ju där, va? Det är ju liksom sådär lite alltrek och så är det en som är lite äcklig. Så pratar hon med honom. Han är av. Han då, va? Så ska hon gå då, vet du. Och då har ju han gjort de grejerna som man kan göra. Alltså om att du har sett en kärring så kanske man känner det att ja, nu får jag göra det med handen då, så ska jag säga de äckliga grejerna som han gjorde. Men alltså just när hon gick förbi hans cell, va, så säger du liksom psh, och så rinner det ner sånt vitt då som kom ifrån hans cell. Eller ja, man säger så, det kom ju inte direkt från cellen, men det kom ju så liksom, och då tänker man ju efter att man vill kolla vad den gubben hette som hade den rollen då, va, man liksom, nej men tanken slår ju liksom, tänk om man missar första gången, om det liksom så är det tyngarna så, va, okej, får du gå tillbaks till position 1, Judy, liksom, och så säger du till när du är klar, den här, sitta nu, den här, liksom, tung värmen då, så rinner det så, va, fan, klarar han det eller klarar han det inte, va, sådana grejer tänker jag. Men sen har vi den stora stjärnan som jag beundrar väldigt mycket i vår nuvarande regering, och det är Gun Hellsvik, eller då som man då säger ut i Europa, Gun Hellsvik. Jo, bara detta att heta gevär helvetesvecka, det ger en viss kraft. De tror ju att det är någon Terminator, vet du. Justitieminister och sådär. Men denna kvinna, hon har ju gjort något mycket intressant. Hon har nämligen funderat på att tillsätta en utredning huruvida vi ska kastrera våra våldtäktsmän. Och det tycker jag är fint att någon liksom vill ta tag i den biten. Ja, det är inte min bag i alla fall, om jag säger så. Och så tänkte jag att hon kan ju faktiskt göra en slags kulturell. Jag blir så upphetsad. Jag tänkte att hon kan ju faktiskt göra en liten kulturell insats samtidigt. Därför att det finns en kulturform som är alldeles bortglömd i Sverige idag. Och det är ju kastratsången. Och jag tänkte att, ja men vänner, nog skulle det vara ganska underbart att äntligen ha någon nytta av våra våldtäktsmän. Nöjesprofilen och alla de andra. Att de kunde liksom delta i någon kastratkvartett som åker runt och på Norra Brunn här eller på hembygdsgårdar och Folkets hus och sjunger. Och de kunde, ja men en sån där kvartett kunde heta något trevligt, till exempel Inga bollar på Bengt. Men jag har nu föregripit denna utredning och skrivit en sång till dessa kommande kastrater som jag nu tänkte sjunga för er. Och ni måste förstå att det här är oerhört krävande med tanke på min hormonella belastning. Ett ögonblick. Jag ska bara förvandla mig till kastrat. Jag bara låtsas, alltså, ni behöver inte. Gun
är jättesnäll, har gjort mig märkligt hormonell. Jag är en mänsklig eternell, inlåst i min sädescell. Ett sprucket krus med klang så ljus. La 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 la. Någon som tycker om att spela flipper, det är en ny trend nu. Flipper är inne igen. När jag var liten så var flipper, det var så här liksom, de gamla maskiner stod så här, tuk, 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 ding, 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 ding. Och så kostar det en spänn så fick man fem kulor. Nu kostar det fem spänn, man får tre kulor. Men man får mycket mer på köpet. Det är ramper och saker. De spelar musik och de snackar och de säger game over. Det är aldrig game over utan det är game over. Multibar. Det är liksom, oh, det är så jävla häftigt som man är alldeles nervös. Och så spelar de musik och det är som, och så heter de, det är bara amerikanskt och jättehäftigt. Det är Terminator 2. Lethal Weapon 3. Och det är liksom all, det är de så här. Gör lite svenska flipper. Varför kan ingen göra svenska flipper? Jag tycker det vore så schysst. Man skulle göra ett flipper på Café Norrköping som spelar vikingarna i bakgrunden medan man står och lirar. Liksom. Leende guldbruna ögon. Även. Apropå vikingarna, den här killen som sa att han höll på att bli ihjälslagen av Christer Sjögren. Ni har hört om det. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Men tänk vilken grej. Jag skulle gett upp direkt. Om Christer Sjögren hade hoppat på mig. Då hade jag sagt, wow, döda mig. Ta mig nu alltså. Jag tänker vilken kulthandling att bli mördad av Christer Sjögren. Det är nästan omöjligt. För de av er som inte förstår det här, det är som att bli mördad av Thomas Di Leva. Det går inte alltså. Tänk dig själv, jag ska döda dig. Ohållbart. Men det bästa flippet tycker jag vore om man gjorde ett flippet på regeringen. Det tycker jag vore så här underbart. Då kunde man först, liksom, första två kulorna fick man inga poäng för det är karenskulor då. Så. Sen ska man skjuta ner marginalskatterna så. Sen ska man, så kan man skjuta in ett litet hål som heter Rinkeby. Då börjar Friggebo sjunga som fan och det är jävligt distraherande. Så. Nej men så Birgit, det behövdes verkligen. Man står och spelar flippet och så skjuter man upp liksom i rampen och höjer arbetslösheten för varje varv. Så här. Och när man har höjt arbetslösheten till egen nivå, då får man gå med i EG och då får man tre kulor. För det är skitsvårt att vara med i EG. Va? Det här när man har tre kulor då, det är det som kallas för Dinkelspiel naturligtvis. Står man där och vibblar fram och tillbaka på spelet, så kan man skjuta in ett litet hål som heter Alf Svensson, det händer absolut ingenting. Och så kan man hålla på för, och så kan man skjuta upp en ramp som heter Nordbanken och då blir kulan värd 45 miljarder. Och sen försvinner den bara. Så står man där. Och det är ett helvete, man står och spelar och Friggebo sjunger och liksom det och man har tre kulor, det är Dinkelspiel och man vet inte vad man ska göra, man vibblar fram och tillbaka, man träffar han vibbleknappen som säger tillväxt, tillväxt, tillväxt hela tiden och man blir mer och mer liksom, man försöker få ordning på kulorna och så stöter man till det så mycket så det stänger av sig för då har det blivit bilt. Och jag börjar direkt med mitt favorittrick, gå till så här. Över benet, över benet, över benet. Under benet, under benet, under benet, under benet, under det andra benet, under det första benet, under det andra benet, under det första benet, under det andra benet, under det första benet, under det andra benet, under det tredje benet. Under det första hakan. Och nu, det bäst balans igen. Här brukar folk klappa. Ja. Vi missade den lite där va? Du såg den liksom bakifrån, jag kan göra en liten för dig, en liten speciell för du kanske kan ha glädje av. Är du beredd? Är du med? I should man. Ja. Ja, det är inte min grej, det där egentligen med kriser och sånt. Jag hade pengarna på Nordbanken då va. Och det kändes väl lite så som någon slags kyla som kom över dem. De sa att Nordbanken och så Stig Malm i styrelsen. De flyttade in pengarna på Götabanken men så blev de så jävla fattiga så de inte kunde ha råd med två prickar över. Och då var det ju dags att flytta dem därifrån med. Vad gör man? Man tänker på det gamla spara och slösa lyckoslanten. Att han är sparbanken, eken. Här har kamrerna att det är både hängsle och livrem och de dubbla gabardinbyxor. Här är det liksom tryggt så va. Men sen rätt vad det var så fick den här LSD-utflippade loggan då va. Då börjar man undra liksom, har de varit på rejvparty eller någonting? Nu får man gå på några rökelseceremonier på hösten liksom och få, några, få sina pengar utbetalda i ekalorna eller någonting va.
Alltså jag... Jag tog ut pengarna och gömde dem i madrassen, den gamla klassiska, för det är nog det bästa i alla fall. Källorna! Jag ska avsluta med några trick. Alltså, jag kan säga från den högre skolan, men de kan inte bli så jättehöga, utan de får bli lite svårare utav de trickerna som jag klarar av. Ta mig. Jag tar om det. Jag ska göra några lite svårare trick som bara jag klarar av utav mig. Hoppas jag. De går någonting ungefär så här. Nu behöver ni inte klappa alla dessa trickerna, för att nu la jag den där en liten sväng. Var du inte med? Kan du kasta hit den ungefär? Jaha. Nej. Jag har små händer, ja. Det är som jag har stora fötter. Vet du vad det betyder? Gigantiska strumpor. Nej, men... Ja, det. Jag ska avsluta den här kägelgrejen med lite svårare trick som bara jag klarar av utav mig. Wing! Hoppas jag. Nej, ni behöver inte klappa liksom alla dessa grejerna, för att det kommer ett väldigt naturligt avslutningstrick, kan man säga. Och du fattade det borta, men det gör inget. Alltså det kommer ett litet avslutningstrick på denna grejen som går någonting ungefär så. Jo, uppe i Luleå så känner vi en familj. Han har såna oerhörda vårddepressioner, och hon också. Och hon är psykoterapeut. Och det är fantastiskt att en psykoterapeut håller käft en hel månad av depressioner. Det är underbart att se bara. Bara roligt att få uppleva detta på något vis. Och i Norrbotten brukar man ofta prata om det här tysta, stora landskapet med fjällen, och det är så underbart. Och jag kan säga att den här tystnaden inom en relation, ett äktenskap, den kan vara lika storslagen den. Och de här människorna, de pratar aldrig med varann i maj månad, utan de bara låter. De säger... Sådär. Och det är mycket intressant. De sitter då bara i köket där och ser varann i öga och sorterar kryddhyllan och tänker på döden och så. Och han berättade i våras... Så var det så intressant. Därför att det enda som håller samman dem under denna svåra tid, det är att äta. Och gud vad de äter. Ja, men så fort det tar slut, då blir det meningslöst. Så att de bara äter och äter. Och så tänkte han att för första gången att nu skulle han gå ut och grilla för första gången. Så att han gick ut på terrassen då, tog med sig två entrecôter och skottade fram ute i grillen. Och då visar sig att kattjäveln hade skitit i utegrillen hela vintern. Och han sa det var något så rysligt. Det var något så hemskt. Alltså det var som bränd på... Och så han sa att den gick ju knappt att använda. Men den gick. Den gick. Han berättade sen att entrecônes smakar som sån här jugoslavisk kebab-chichi. Och så var det så fint, när han då tog med sig de här entrecôerna och gick in till sin psykoterapeut som satt där inne. Och när han kom in, vet, då hade hon börjat prata. Och det är alltid sånt där spännande ögonblick då när någon börjar prata. Vad som liksom har rört sig i huvudet under den här månaden. Och hon öppnade oerhört intressant denna vår. Hon sa så här att, hon sa direkt så här, jag undrar om man ska låta kremera sig. Fem bollar. Fan jag inte fattar, så kolla bara på den vita så förstår ni säkert hur det blir. Fem bollar. Påminner väldigt mycket om tre. Fast det är fem om man kollar noga. En, två, tre, fy fem. Fy fem. Fy fem. Fy fem. Ja, kan ju klappa när ni kommer hem. För sent!
kommer en ganska svår grabb så här, så att ni vet, visste det där. Så gäller det att hitta en fräck avslutning på en ganska fräck. Oj, kom de emot så här, det såg ni kanske. Gäller att hitta en fräck avslutning på en fräck grej. Eftersom det är rätt mycket bönder här idag, så... Ja, men det luktar ju. Jag tyckte väl det, alltså. Är du... Ja, vad trevligt, alltså. LRF. Jättefint, alltså. Jätte, var därför jag började tänka på det här, vet du. Jo, det är så att LRF, de ringde mig, alltså, för ett... Jo, för ett halvår sedan, jo. Och de undrade om jag hade lust att göra ett manuskript till en videofilm som de skulle göra. Och först vart jag ju som stött. Men sen vet du, fick jag världens idé. För ni vet... Hej. För ni vet de här stora vita ensilagebollarna som har dykt upp på senare år. De stora vita plast. Har ni sett såna? Ja, det underlättar helvetes mycket om ni har sett såna. Så det är väldigt bra om ni har gjort det. Ja. Då tänkte jag att de här vita ensilagebollarna, det är inga höbollar, utan det är jättelika ägg som är lagda av något organiskt rymdskepp som styrs av inkarnerade bönder från alla generationer och som har kommit hit i de milda sommarkvällarna och sänkt sin enorma abdomen ner och så liksom... Och lagt dem där. Och det är därför de ofta ligger i rader. Om ni har sett. Och så tänkte jag, gud, och så måste jag ha någon story runt det här. Och då tänkte jag en kvinnlig huvudperson. En 35-årig snygg tjej. Om det nu finns. Och så tänkte jag att hon ska vara någonstans utanför Härnösand. I någon by där. Och så ska hon prata ganska mycket mål. Och vara liksom mycket grov och sådär. Och gärna ha något talfel också. Så att jag blir liksom väldigt nervig i det hela. Och den flickan tänkte jag skulle heta Violet Larsson. Och den flickan hade jag tänkt skulle spelas av Lena Olin. Och så är då Violet vansinnigt förälskad i en handelsman där i byn. Som heter Lennart Lovén. Och som jag då har tänkt spela. Och så sitter hon en dag... Och trånar efter mig, eller Lovén då alltså. Och sitter och lutar mot sina ensilagebollar och så sjunger han. Åh Lennart. Och då hör hon plötsligt. Hur det krafsar djupt inne i bollen. Det krafsar in i bollen. Och hon blir ju jädrat vetskrämd. Hon vet inte vad hon ska göra så hon springer och lyssnar på de andra bollarna. Det krafsar överallt. Hon blir fullständigt panikslagen och börjar kuta in mot Härnösand. Och det är långt utav helsike. Svårt att springa på den här lilla jävla plätten. Men hon springer in mot Härnösand. Och så in på Härnösands öde gator. Och så skriker hon. Det är någonting i ballarna. Det är någonting i ballarna. Men grabbarna i Härnösand, de fattar ingenting. De säger bara liksom att det är klart att det är någonting i ballarna. Ingen tror på Tattarvajlet. Och hennes bror Skitarvid. Ingen tror på Tattarvajlet. Inte en chef tror på Tattarvajlet. Utom Lovén. Lovén hör direkt och förstår dessutom vad hon säger. Följer med ut och jag vill lyssna på den där bollen. Och jag hör att det krafsar ju. Det hör ju jag också. Och jag blir ju lika handfallen. Jag vet ju inte vad jag ska göra. Så att, sen vet jag inte riktigt vad som händer där. Men någonstans där så börjar vi kyssas. Och så förför jag henne i en oerhört avancerad scen. Där utanför Härnösand. Och hela den där förförelsen är en slags exposé över svenskt lantbruk under 40 år. Och... Och efteråt så ligger vi där i gräset och tar en gul bländ.
Och innan vi hinner reagera så kläcks bollarna. Och ut ur varenda boll så stiger det en bonde. Med fru. Och då menar jag alltså inte någon uppländsk bonde eller någon sån där fet skånsk, utan en norrbottnisk bonde. Van vid allt helvete på jorden alltså. Och en fru, riktig fru, 2 meter bred. Påstådde klänning i bomull från Borås, ni vet precis. Och de kläcks i 100,000-tals samtidigt och börjar samfällt tåga in mot städerna över hela landet. De tågar in i städerna och fyller kreditpalatserna och bankjävla husen. Fyller dem med hö. Driver ut banktjänstementen och de här börsmäklarna ut på ängarna. Slänger dem i sjön och låter dem flyta fritt. Och vänta på att moderskeppet ska anlända och ta dem till en annan planet av salt och öken. Och i det milda stjärneljuset, i det milda stjärneljuset, så anländer moderskeppet dånande upp över Härnösand på något sätt. Badande i ljus, och längs hela skeppets sida så står det med jättelika bokstäver LRF.